Så det här är Death from Above, och som ni kanske har förstått så är det gjort av en ukrainsk studio. Det finns ett NAFO-skin! Det finns ett NAFO-skin! 20 av 10, bästa spelet det här året. NAFO-skin, NAFO-skin. Men jag tror att vi kör lite träning innan vi släpper lös oss själva på de ryska ockupanterna. Som ni kanske har förstått så är det här spelet då designat av en ukrainsk designbyrå. Och poängen är ju då att man ska använda sin drönare och helt enkelt bara fälla lite granater på ryssarna. Vi ska se här hur, där har vi upp och ner. Luftströmmen som kommer från drönaren är... Och sen ska vi också få ett bombsikte här. Fäller en granat. Full träff. Kan vi fälla en till. Har vi också värmekamera där ifall vi vill ha den äkta Bayraktar-känslan. Spelet finns just nu i Steam Early Access. Och det kostar väl någonstans runt en 100-lapp. Någonting sånt. Jag tyckte att konceptet lät rätt intressant, så jag var väl väldigt snabb med det. Okej, så inga granater kvar, då slår vi över till drönarkameran. Сдавайтеся, щоб врятувати своє життя. Jag vet inte. В полоні ви отримаєте правий спокій. Underbart. Vi kan dessutom med hjälp av shift-knappen så kan vi uppmuntra orkerna att kapitulera. Сдавайтеся. Сдавайтеся. Vi ska se här. Är det här... Ja, det där... Skaffa poäng genom att återlämna stulna tvättmaskiner till deras rättmätiga ägare. Hover over washing machine, pick it up and pick the pickup button. Jag vet inte vilken... Pickup är höger. Så... Då ska vi se vart vi har en tvättmaskinsägare någonstans. Щоб врятувати своє життя. Och så, jag tror inte den där tvättmaskinen... В українському полоні ви отримаєте більше прав і свобод, ніж будь-коли мали в Росії. Få se. Q neråt, E. Men vart kan vi... piloten kan interagera med olika saker i spelet. Just nu försöker jag hitta vart jag hittar fler granater någonstans. Men den detaljen verkar spelet inte vara lika high på att lära mig. Där har vi thermal camera. Och slår vi på värmekamera med värmekameran här. Så... Och med värmekameran så ser vi då stridsvagnarna som gömmer sig i skogen. Kan fortfarande inte hitta vart det är meningen att jag ska fylla på granater dock. Det finns tydligen en drone ammo zone här. Där man fyller på det hela. Och vi... Bomb.
bomb. Och de sista två får förbli obombade tills vidare. Сдавайтесь. Det är som sagt väldigt kul att de verkligen spelar in i hela den här mytosen som har skapats kring Ukrainas motstånd. Det är NAFO-skin, det är bombdrönare, det är liksom här... Oh! Titta! Ett vagt, mycket vagt bidrag i den ryska tankkanon... Jag ville se om jag kunde få explosionen från det hoppande tanktornet att träffa drönaren. Men jag tycker att vi kör så här. Vi prövar helt enkelt och ser vad som händer med själva originalspelet. Okej, okay, så infiltrate the signal tower and retrieve... Infiltrera tornet och se till att inhämta fiendens... från deras datorsystem. Frågan är bara... Ah, där hade vi en karta. Där har vi en tvättmaskin. Där har vi vad som antagligen är en ryss. Vi kanske behöver släppa iväg vår lilla NAFO-drönare där. Vi har också en hel del... Undrar om vi kan framtvinga en kapitulation. Men vi ska se här nu. Jag misstänker att vad vi behöver göra för att komma dit är för att rensa vägen lite. Vi slår på lite distraktion där. Vi slår ut deras fordon. Vi har några vandrande soldater där också. Vi fäller en till på stridsvagnen bara för att vara säker. Där har vi en vandrande liten ockupant. Han flyr. Сдавайтесь, щоб врятувати своє життя. Kan fälla på den där... vi har slut på granater. Vi behöver nog... vi behöver hitta vart vi kan... ladda om våra granater någonstans. Om det finns en... finns någon platta för det här någonstans. Där har vi i alla fall signaltornet och det är fortfarande väldigt mycket ryssar runt omkring. Så jag tror inte vi kan ta oss dit just nu. Det vore faktiskt lite fascinerande om man kunde använda... Oh, fan, vad mycket... В украинском полоні ви отримаєте більше прав і свобод, ніж будь-коли мали в Росії. Вот мне тветмашиной гänget här har. Nu är det här spelet väldigt mycket i Early Access, men jag tror vi kan spekulera att det i framtiden kommer finnas någonting som faktiskt skjuter på drönaren. Ah, det fanns det nu också. Tydligen, där... I am the Colonel. You are the Colonel. Så där har vi lite ryssar som har bestämt sig för att de ska skjuta på... Min drönare, vad händer? Полковник, сдавайтесь. На белом коне. Сдавайтесь, щоб врятувати своє життя. В українському полу. Сдавайтеся. Сдавайтеся, щоб врятувати своє життя. В українському полоні більше прав і свобод, ніж будь-коли мали в Росії. Vi får försöka ta oss därifrån. Försöka hitta om... Ja, vi kan faktiskt försöka se om vi kan försöka få komma fram till... Занимаю защитную позицию! Uh-oh, de skjuter på mig! De skjuter på mig! Tur att de skjuter så dåligt. Och att de inte följer efter mig. Som sagt, spelet är i Early Access. Så man får ursäkta vissa av de ofärdiga funktionerna. Dessvärre så är det så att vår drönare hänger fortfarande där. Och den har... Jag kan inte riktigt titta på kartan vart...
vi ska ladda om drönaren någonstans. För det är min första prioritet faktiskt. Att hitta någon plats där vi kan landa drönaren. Och där vi kan helt enkelt... Сдавайтесь. Ja, nu vet de ju att jag är här också. Då blev de betydligt... Åh, vänta, jag måste pröva en sak. Ska säga att det här går. Ah, jag missade. Nej! Jävla Igor! Igor! Bort från min tvättmaskin! Ah, det var inte tillräckligt med höjd där. Kom igen, Igor! Kom igen, Igor! Igor, du bär inte på någonting. Men oj, du bär ju just nu inte på någonting. Vi hjälper dig med det. Typiskt. Åh, typiskt. Det gick inte. Typiskt. Ja, det hade varit så jäkla roligt om jag kunde fälla tvättmaskinerna rakt på dem. Men det kanske kommer senare. Jag får helt enkelt bara klippa det där och skicka in till spelutvecklarna och bara säga att hörru du, jag vill kunna fälla tvättmaskiner ombord på orkarna. Jag inte. Får se. Vad rysk propaganda scen här med lite stagade Humvees som antagligen då ska representera NATO-styrkor. Och en ockuperad by. Kom igen. Det kräver lite finess att lära sig hur man faktiskt ska styra den här. Och så finns det då, där har vi då vart man ska lasta av. Oh, drönaren var, vi har förlorat vår drönare. Undrar om det är... Ja, fast det var inga problem. Förlorar man drönaren så får man en ny... Dessutom med nya bomber, så... Det visade sig vara... Ja, vi kanske ska sticka uppåt lite. Thermal view. Ge ryssen en potatis. Sådär. Potatis. Han är skadad. Vi får se om skadad... Vi fäll... De separerar ju inte heller. Så skadad. Vi fäller en bomb till på stridsvagnen där. Vad har vi? Där har vi Igor som behöver få en granat i skallen. Får se, vad har vi fler? Där har vi... Ah, det där är intressant. Behold the white flag. We are not war criminals. Okej, okay, så antagligen så är det därför vi har den här kapitulationstexten. Stridsvagnen är fortfarande aktiv. Herre jävlar! Thanks for playing! Så vi fick en NAFO collectible. Vi lyckades spränga 4 orker och 2 armored cars, men... Ja. Så jag hade väl hoppats någonstans att vi faktiskt hade kunde lyckas att slå ut den där stridsvagnen, men vi får se. Jag ska se om det finns en omladdningsstation här någonstans. Lite ukrainska solrosor där också som vi kan stå och gömma oss i. Jag undrar om det vore lite kul om det fanns ett achievement för det, men ja. Vi ska se vart... Vi styr drönaren i alla fall uppåt. Tillräckligt högt uppåt så att de inte kan se. Det kan också vara så att man behöver ha en viss höjd för att kunna... Ja, där har vi en. Vi spränger första bilen. Andra bilen. Och där har vi stridsvagnen.
Där! Jag tror vi fick... Jag tror det där innebär att stridsvagnen är nedkämpad. Сдавайтесь. Сдавайтесь, щоб врятувати своє життя. Стріляй! В українському полоні ви отримаєте більше прав і свобод, ніж будь-коли мали в Росії. Стріляй! А, типіс. Стріляй! Ja, vi får i alla fall en till drönare där, så vi skickar upp vår andra NAFO-drönare där och ser vad vi kan göra. Som sagt, jag hade dessvärre inte hittat någon omladdningsplatta bara, så det kan vara så att vi måste ladda om på något annat sätt, men vi ska se. Där har vi en jävel. Daylight come and rotty bomb. Där har vi Igor. Fäll en bomb. Han är sårad, vilket är varför han kommer plocka fram den vita flaggan, antar jag. Sen har vi två stycken infanterister där. Fäll en bomb. Så, där fick vi honom. Så, då fick vi dem. Jag tror i och för sig att vi redan hade fått dem, men vi ska se. Vi behåller drönaren i luften. Ser om vi kan hitta några fler. Ja, där har vi en jävel. Bra att du ser drönaren. Ser du vår lilla NAFO-donation till dig då? Vi kan också ta en titt och se om... Ja, det verkar inte finnas någonting där inne. Men vi avancerar. Ser om vi möjligtvis kan infiltrera signaltornet. Och ja. Spelet är väldigt bare bones just nu. Men det finns någonstans i det, ärligt talat, en fin grund som det skulle kunna stå på. Vi kan... Vi ska... Open the gate, F. Open the door, F. Då ska vi se här vad vi har. Capture the terminal, objective complete. Strålande. Då har vi i alla fall fått igen poängen som vi fick för remove all hostile forces in the vicinity. Det finns 7 av dem kvar. Då kan vi köra close the door. Wanted for mass murder. Improve the poster. In case found, contact International Crime Court. Alltså, som sagt, de hela spelet kör väldigt mycket enligt den ukrainska propagandan då. Och jag säger inte propaganda som ett negativt ord i det här fallet. Propaganda har som ord en negativ klang, men det behöver inte nödvändigtvis vara det. Och jag misstänker att väldigt mycket av den ukrainska propagandan kommer bli en del av hur vi ser kriget. Och jag kan också misstänka att det kommer bli intressant att se hur kriget ses av eftervärlden. Det ligger ju för sig en AK där borta. Ska vi se... Alltså om jag vore spelutvecklaren så skulle jag definitivt designa... Alltså, jag hörde ljudet som om att jag hade plockat upp någonting. Men om jag har plockat upp någonting så vet jag inte hur jag ska välja det. Vi ska kolla om det finns en... vi ska kolla här om det finns en kontroll för... Nej. Vi kan ju kolla... genom att döda soldater och ta deras utrustning så får man då fler granater till drönaren. Där har vi en stridsvagn. Vi kan väl höja oss lite. Och så ska vi se. 1, 2, 3. Vi prövar med 3 smällar först. Vi kör en fjärde så får vi se.
Man blir förvånansvärt det är förvånansvärt lätt att bara att lära sig spela det här spelet, men ja, vi måste ju också remove all hostile forces in the vicinity, men det måste väl finnas mer än 7. 1 2 3 4 5 6. Nej, det verkar bara finnas 7, men jag missar. Nu skjuter de på mig igen. Nej, vi måste rensa byn från fientliga operatörer. Så, då ska vi se vad vi kan hitta gällande fler, mer ammunition här. Vi kommer behöva det till vår drönare. Stridsvagnen har inte där jättemycket ammunition. Någonstans här borde det finnas en massa orker som vi har slaktat. Men de verkar inte riktigt som vi kan hitta de granater som orkerna bar på. Och det är lite segt, ärligt talat. Ja, det måste ha varit någon tillfällighet som gjorde att vi... Och se, här har vi... Det ser ut som någon håller på att göra lite replikor av västländska vapen. Undrar varför. Och här har vi också vad som då ska se ut att vara nedskjuten Predator. Som sagt, hela det här verkar vara en stor propagandascen för någon slags rysk film. Vi ska se här. Jag behöver mer granater till drönaren bara. Jag vet inte tusen vart vi skaffar dem. Vi kan ju faktiskt se om det går att bara flyga lite mer åt det här hållet. Och hitta... Här hittade vi visserligen fler ryska styrkor, men vi verkar inte hitta någon omladdning för... Vi kan ju pröva att återlämna en tvättmaskin. Så när vi har gjort det så kan vi se om det gör att vi får... här på baksidan fanns det en återlämningsmaskin. Så. Okej, så nu när tvättmaskinen har teleporterats till sina rättmätiga ägare, så ska vi också se om vi kan hitta något ställe där vi har en påfyllning av granater på. Jag ska också pröva och se om det räcker med att vi bara flyger tillbaka till operatören. Det kan ju faktiskt vara så att vi kan restocka granater på det viset. Men jag tror inte det. Det var i alla fall i år. Det var precis så man gjorde. Man flög bara tillbaka till operatören, så fyller operatören på granaterna. Då ska vi se. Vi har en stridsvagn där nere. En, två, tre. Och där flyger tornet. Vi har inga granater kvar. Vi får flyga tillbaka till vår operatör och fylla på dem helt enkelt. Здавайтеся. Здавайтеся, щоб врятувати своє життя. Jag hoppas det här fungerar en gång till. Jo, det gör det. Bra, då vet vi hur konceptet fungerar. Ska vi se vart vi har... Där har vi två stycken orker till. En granat. Två granat. Du är en tomat.
Det finns tydligen en hostile till och han sitter där nere. Men bara för det så vi kan på sidan andra hållet. Det finns mer prav och svobod, ніж будь-коли мали в Росії. Men... Vad är det egentligen jag bombar för någonting? Ja, en kyckling. Var är den sista ryssjäveln då? Som sagt, relativt enkelt spel, men jag ser verkligen fram emot att se vad de kan göra med det när de har fått lite mer tid. Objective complete! Slava Ukraini! Herom slava! Såja, ska vi se här. Vad det är? Expel the Russian invaders from the farmland. Ja, då lär vi behöva lite fler drönare. Eller, ja, inte bara drönare utan bomber då. Здавайтеся. Å andra sidan, omladdningsperioden kommer också vara lägre. Sen så är det ju också så att jag skulle säga att det här spelet spelar man nästan uteslutande i det infraröda läget. Därför att det andra läget känns 1, 2, 3, 4. Så, kan vi fälla den där. Vi kan fälla en där. Det känns helt enkelt bättre att... Здавайтеся, щоб врятувати своє життя. Det känns helt enkelt bättre att köra i infrarött. Dessutom är det enklare att köra i infrarött. Också lite intressant att de uppenbarligen avser att man ska kunna köra det hela med mer än en typ av granater faktiskt. Sen så är inte jag särskilt insatt i exakt hur det fungerar med att lobba granater från drönare, men ja. 1, 2, 3, 4. Så där, då har vi tornkastartävlingens bidrag som inleder procedurerna. Och snälla säg att vi får alla tre. Jo då, vi fick två av dem i alla fall. En skadad. Ja, vi har faktiskt. Ska se här. Jag tror inte grenarna och lövverket kommer hindra den där bomben någonting. Nej, bra. Det gjorde de inte heller. Здавайтеся. Så vi tar oss hemåt. Fyller på våra granater. Vi har 5 ryssar kvar att nedkämpa. Snart så. Ja, nu har de börjat skjuta på mig bara för det. 1, 2, 3, 4. Multikill. Ska vi se vart vi har. Där har vi 2 till. Ska se om vi kan hantera dem i en sista bomb bara. Oops, då det är raketskyttar. God damn it. Vi får köra en hasty retreat. Men ja, det är fantastiskt att de har valt att ha en liten NAFO-drönare där. Med tanke på hur små drönarna är så misstänker jag att det finns en hel del personliga egenskaper hos drönarna. Å andra sidan så är det också så att drönarna är att betrakta som förbrukningsvaror. Som jag har förstått det så är det så att man kan inte riktigt förvänta sig att det finns... Alltså drönarna blir lite som ammunition. Du förväntar dig helt enkelt att
att de ska gå åt. Så, vi kan ju försöka fälla en där. Så, då ska det bara finnas en fiende kvar här i området. Vi kan spana lite. Grisen är inte fiende, grisen är vän. Där har vi honom. Det verkar som att han håller på just nu, letar efter vår operatör. Oh, typiskt. Det var faktiskt lite intressant. Minuspoäng för att man dödar en soldat som kapitulerar. Nu ska vi se vad... Vi får se om det där lyckades... ha sönder spelet eller inte. Jag ser i alla fall inte någon ytterligare ryss som vi kan bekämpa. Jo, där igen. Vi har två granater kvar. Så, objective complete. Proceed to the second tower and extract crucial data. Det får nog för just den här videon vara över här. Men jag måste säga att jag diggar konceptet. Jag tycker att de är på god väg att göra ett spel som både är underhållande och lite... Det är ju propaganda, men... Jag tycker ändå de är på rätt väg med det. Det kommer bli intressant att se hur det utvecklas i Early Access i fortsättningen. Och för vadå, 100 spänn? Och det går till en ukrainsk utvecklare. Ja, jag skulle säga att det är värt det.